soppa är härligt och värmande. Man kan förbereda den i förväg och bara värma på när det är dags att äta. Jag försöker göra matiga soppor som mättar gott och har mycket nyttiga fibrer. Det blir ofta en morotssoppa av något slag. Morötter är närings- och fiberrika. De finns alltid i affären och så har de ju en så vacker färg. I det här receptet lägger jag till lite linser för att göra soppan fylligare. Och så strösslar jag med lite osötade rågbrödssmulor som jag har fräst i lite smör. Det blir en härlig konsistens i munnen. Med det krispiga och den lena soppan. Jag smakar gärna av med lite citronsaft eller provar med lite pressad apelsin. En klick yoghurt i varje soppskål är som pricken över i. Tänk på att servera en god och matig sallad till soppan. Till det här så behöver vi cirka 500 gram morötter, skalade och grovrivna. En hackad gul lök. En fint strimlad purjolök. Ta bort de grova gröna skälkarna. En deciliter röda linser. Cirka 1,2 liter kyckling eller grönsaksbuljong. Två skivor grovt osötat fullkornsrågbröd. Två matskedar smör. En matsked neutral olja som raps eller majsolja. Fyra matskedar matyoghurt. Eventuellt lite citronsaft eller färsk apelsinsaft att smaka av soppa med på slutet. Lite klippt gräslök eller hackad persilja till garnering. Fräs lök och purjolök i en gryta i oljan i några minuter. Salta och fräs ytterligare en stund. Lägg i de rivna morötterna och fräs några minuter under omrörning. Smula i buljongtärningar och häll i vattnet. Häll i linserna. Låt koka tills linserna har blivit mjuka. Det tar cirka 10-15 minuter. Fräs det smulade rågbrödet i smör i en stekpanna i några minuter. Kör med en stavmixer direkt i kastrullen eller häll över soppan i omgångar och mixa i en blender. Smaka av med salt och peppar och eventuellt med lite citronsaft och eller apelsinsaft. Servera med en klick matyoghurt, rågsmulor och lite finklippt gräslök eller hackad persilja.